Se så att det hörs. Se så att det hörs. Det gör det definitivt. Hej allesammans och välkomna till en ny stream och en ny del. Och idag så ska vi köra The Elder Scrolls 5 Skyrim idag. En ny del på det. Det är 7:e delen idag. Jag har inte spelat det här sedan... Ja du. Det var... Kan det vara ett halvår sedan? Kanske? Vi ska se. Vi ska titta. Jag kollar upp det nu. Det kan vara typ så här fem typ tror jag. Ja men tjenare Kasper. Hur är läget? Härligt. Det låter bra det. Jo, det är bara bra, hörru du. Jag är redo att köra lite Skyrim nu i typ en och en halv timme så. Hade jag tänkt. Ska vi köra till kanske typ, ja men. Vad säger vi? Typ till, ja men. 20:10 eller någonting. Ska väl köra. Jag tänkte börja med att köra den här The Horn of Jörgen Windcaller och sen tänkte jag sen efter det köra till main quest och sen kanske vi går på och prata med join the Stormcloak Religion tror jag. Efter det. Det är bra det Kasper. Det är bra det. Härligt att höra. Så vi ska i alla fall köra det i alla fall tänkte jag. Så vi drar dit. Som sagt som jag sa. Jag har inte spelat det här spelet på. Och det här är. Skyrim finns ju på 2 versioner. Det finns ju PS4-versionen och PS5-versionen. Men jag känner så här. Jag har liksom. Alla trophies och allting gjort på PS4-versionen. Så vi fortsätter på PS4-versionen. Men det gör ingenting. Det enda som är skillnad är att grafiken är lite bättre på PS5-versionen. Så jag tror inte det är så absolut inte så mycket skillnad. Heller. Men vi kör igång i alla fall. Och köra det här spelet är ju kul så. Just det. Nej. Fan gör man det här då? Så var det. Rund var det när man går till map. Gud. Det finns lite nya grejer. Vi ska dra dit. Vi har inte varit i Morphle än. Alltså vi måste typ nästan rida en liten bit tror jag. Eller om man kan köra där. Rida vid Fort Doomstead och rida dit kanske. Jag tror vi rider från Fort Doomstead. Här har vi varit som. Let's go. Så då ska vi hitåt blir det va? Yes. Så vi ska köra den. Sen ska vi köra typ ett till. Som jag sa, 2 main quest och sen börjar med Stormcloak. Tänkte jag. Se vad vi hinner, men det är min aim idag. Jag får se hur mycket vi hinner, liksom till typ 20 eller 20:10 typ.
Ja, det märks att jag inte har spelat här på länge kan jag säga. Man är lite rusty. What the fuck is this? Oh. Någon konstig. Är det lite sån här doorwen-grej typ? Åh. Ah, what are you? Amen. Så alltid problem med de där. Jag brukar alltid ta typ de här Ice Wolf, de är lite starkare än de andra. Typ. Oh. Annars då Kasper, vad har du gjort idag då? Det kanske du sa, du skulle väl på, vad var det, din broders match eller vad det var? Eller var det inte det? Eller vad det var? Jo, alltså absolut, det är bara att fråga på. Kasper, har du någon fråga om Skyrim så då är det bara att fråga på. Alltså jag tycker typ Skyrim är typ en av mina favoritspel faktiskt. Det har alltid varit. Hit ska vi nu. Oj, nu tog jag fel knapp bara för. Här nere ska vi. Ja men du. Du hade min häst. No. De dödade min häst. Det är inte bra. Jag måste droppa någonting. Fire scrolls, food, keys, appearance. Har vi någonting jag kan droppa? Där kommer jag droppa. No, min häst. Ja. Jo, så här, idag så har det inte hänt så mycket. Jag har bara tagit det lite lugnt, chillat lite, var ute med mina föräldrar, varit med dem. Och lite sånt. Det är väl det som har hänt. I alla fall. Annars har jag inte gjort så mycket, faktiskt. Gick det bra på din brorsas match då? Feel free to grab a pick and help them out. What was that? Aj. Ja, det var ju tråkigt det att göra. Hoppas de vinner nästa match istället då.
Ska man här då? Jag ser... Ska man... Helvete, det är långt vi ska hämta den där. Men vad ska man då? Här kommer vi hit nu. Där ska man in. Där. Ja, det låter bra det. Man kan alltid hoppas. Där kommer jag ifrån. Här. Åh, helvete. Fucking crap. Aj. Nu är det. Det märks att jag inte har kört där på ett tag. Kanske. Men alla... Vad är det här för någonting? Lite guld. Finor. Alltid nice att typ hitta lite guld. Det som jag kan berätta om det här spelet, Kasper, det är att det är ett medeltidsspel. Kan man nog säga. Det är lite så här, lite medeltid, lite dragons, lite det är lite drakar och lite sånt där. En korrupt värld när det är två stycken vad heter det, sidor som battar mot varandra när det kommer till vissa grejer. Ja men silver boots. Jag vet, ja, det jag tycker det bästa spelet som jag tycker är bäst, det är det jag har nästan. Perils, de droppar vi. Men jaha, vad är det som jag har som är så tungt då? Den kan vi droppa i så fall. Det är väl det här som jag har nu i alla fall som är... Jag ska visa dig.
weapons. Du har Wofrad. Ser du, den har 60 damage. Det är typ det bästa tvåhandsvapnen du kan få tag på, eller vapnen överlag som i damage. Som kan du få tag på själva spelet. Varför skulle vi nu? Här var vi. Där ska man här ändå. Okej. Eller kommer jag tillbaka där jag var nu? Ja, men varför? Okej. Så det är väl det bästa spelet. Det bästa så finns i spelet, kan man säga. Oj, här kommer ett skelett. Oj. Det är sån här attacks. Nej, sån där. Vad är det här inne då? Ja, det kommer upp här. Det är lite så här... en kvart. Oj, kista. Så det är bara att fråga på. Vill du veta någonting, då berättar jag. Men vad ska man då? Ska man upp dit ändå? Så. Eller vad ska? Eller vad det? Jaha. Där ska man in dit. Är det bara där som går att komma? Ja, en trappa där, ja. Ja, det missar jag. Ska vi en trappa där? Eller en bro. Nice. Skräckspel. Ja, sådär. Jag är inte så fan av dem. Det är inte min genre direkt. Mystiskt. Kolla. Kan man säga, det är inte min absolut genre. Vad är det här då? Är det sån här som man måste hoppa över? Ja, det var sån. Jag visste att det var en sån där som man brinner på. Here we go again. Alltså, tycker man om sådana spel så fine, då ska man ju köra sådana spel. Tycker jag. För att jag är inte så fan av... Jag är absolut inte så fan av typ så Resident Evil eller sådana spel. Men tycker man om sådana så tycker man om sådana. Vad är jag? Kommer man här nu då? Ja, nu är jag här. Vad jävlar, jag kommer en... Där. Men vad är det som är där då? Där har du en gate. En handle. Då kommer du dit. Så har du en handle där. Nice.
Alltid bra med en sån. Fortsätter vi in hit, fattar. Kommer vi säkert komma närmare och närmare dit vi ska. Jo. Jag håller med dig. Ska bara se. Jag var så lät, men jag såg. Det var bara något som lät. Nej. Jag håller med dig. Det är mycket. De här senaste har varit mycket action. Jag håller med dig. Oh shit. Ett fel steg så man ju ganska rökt här kanske. Här är ju mycket så här drawings. Där vi dit ska man ju. Men, nej, miss. Där var den. Där var du. Duckar, hoppar lite grann. Duckar där, hoppar dit. Där, bam. Borta du där. Vad är det här för någonting? Det här går väl inte gå något mer. Det går med dit, ja. Vi går dra ner dit och titta vad det är för något. Sen måste vi dra uppåt dit bort tror jag. Jag har inget bra stamina och det måste vi ta upp. Få upp bättre. Nice. Men de här då? De här som jag lär mig nu. Och de här typ, det som händer nu är det att det är typ så här shouts. Du är som en dragonborn som kan typ så olika krafter typ shouta fram typ så här olika du har en kraft i dig så du kan shouta fram typ så här ord som typ så här springa snabbare. Det finns så här lite olika så här grejer du kan göra typ. Som är ganska riktigt nice. Då drar vi upp igen. Där brinner det. Såna här helvete. Varför då? Vi drar dit. Så en timme till blir det att köra i alla fall. Sen så ska vi... Du och din bow. Kasper, jag ska bara gå på toa så kommer jag strax. Kommer strax. Så där, nu är jag tillbaka. Nu har vi så. Där vi får se, vad var vi? Där urna. Lite guld, det är alltid nice. Där har en till urna, lite mer. Sen är magic där. En sån här healing. Det finns ingen handle där, nej. Det finns en handle här på väggen, tror jag. Nej, ingenting där uppe.
Eller han... Jag för mig... Jo, alltså det är verkligen intressant. Men det jag... Nej. Falling Order. Det har jag inte kört faktiskt, men jag tänkte kört det. Något säger mig. Men hur får man de här tre att... Det är ingenting jag ser i alla fall som man ska göra. Alltså man måste ju... Jag kommer inte ens dit.
Nu då. Oh. Det gick. Finally. Det där gjorde jag bra. Jag sprintade först och sen tryckte på knappen. Uff. Jesus. Vad händer nu då? Det där är det här såna här som brinner nu? Okej. Det är hela jävla vägen. Vet du vad vi gör? Här, det jag tänkte börja med här nu. Vi auto quick save. Det är här. Dör vi här så då kommer vi typ komma... Wow! Det är typ inte några golv typ. Det är hela jävla vägen inte några golv. Oh. Fortbite. Spider shit. Jag tror, vet du helt ärligt, vet du vad jag trodde? Jag trodde inte att jag skulle klara den där. No joke. Spiderweb. Creep. Vad är det här nu? What is this? What is this? I need to speak to you entirely. Rent a room, an active room, the sleeping giant in the river where the meet you, a friend. Take. Okay. Så hon tog den där hornet. What? Eller den personen tog. Jag tror jag vet vem det är. Faktiskt. Men först måste vi köpa en ny häst. I... crap. Här fanns det grejer. Läder scout boots. Vissa grejer. Det här är Madness Horn. Det här kanske är någonting som man behöver kanske om man typ ska crafta. För att nu har jag ju den här anniversary edition på Skyrim. Så det finns typ nya vapen, nya typ craft material, allting. Det finns jättemycket man lagt till. Är det ut? Kommer man ut här nu? Eller? Ja, det är en utegång. Tror jag. Är det? Är det en utegång? Känns som så. Okej. Här har vi varit. Här var också, ja, nu kommer vi tillbaka här vi var i början. Okej. Jag skulle säga att det här är mitt favoritspel, ja. Det här och de skulle mina favoriter. Det är det här Assassin's Creed 2 och vad är mer? Det är något mer som är mina favoriter.
Jag har några spel till som är mina favoriter. Men det här är absolut mina favoriter. Först World Map. Vi ska till Whiterun nu och träffa Meet the Took the Horn. Men det första vi ska göra, det är gå till The Stables in Whiterun. Köpa ny häst. För att de dödar ju. Jag tror att det här och Assassin's Creed 2 är mitt topp 3, tror jag. Att, i alla fall så har jag någon till, tror jag, som är mitt topp 3 också. Men jag kommer inte ihåg vilket spel det är. Jag kommer inte ihåg. Got the fleetest man like you needs a war horse, I reckon. Of course. Suppose so. Got one all saddled if you've got the coin. You've got a deal. It's the one with the saddle. I've been looking for you. Got something I'm supposed to deliver. Your hands only. Let's see here. Looks like that's it. Got to go. Vad är det för något då? Books. Mysteries note. Nej, det var inte den. Letter. Och den har jag kollat på. Mysteries letter. The Rising Dead. Please some help. A group of nurses. Okay. Need a horse? Talk to my father, Skolvar. Jag tror jag fick också ett nytt quest. Att man kan typ. Här har du typ så här find and tame typ olika hästar kan man också göra. Men jag vill ha en sån här häst nu. Det är därför typ de här nya spelen eller det nya quest eller det nya, då kan du liksom det är en av de grejerna man kan ha lagt till också. Tama hästar, det är ganska nästan. Klockan är 10:09. Fan, alltså jag säger det. Alltså vad tar tiden vägen? Det var nyss när vi liksom. Det kändes som typ inte så länge sedan vi gick på helg och nu är liksom, ja, klockan är 10:09. 10:09 liksom. I'm the innkeeper. It's my business to keep attic room, eh? Well, we don't have an attic room, but you can have the one on the left. Make yourself at home. So you're the Dragonborn I've been hearing so much about. I think you're looking for this. We need to talk. Follow me. Close the door. Now we can talk. Ja just det, hon är en sån här
The Greybeards seem to think you're the Dragonborn. I hope they're right. Surprised? I guess I'm getting pretty good at my harmless innkeeper act. I didn't go to all this trouble on a whim. I needed to make sure it wasn't a Thalmor trap. I am not your enemy. I already gave you the horn. I'm actually trying to help you. I just need you to hear me out. Like I said in my note, I've heard that you might be Dragonborn. I'm part of a group that's been looking for you. Well, someone like you, for a very long time. If you really are Dragonborn, that is. Before I tell you any more, I need to make sure I can trust you. If you don't trust me, you were a fool to walk in here in the first place. I knew the Greybeards would send you there if they thought you were Dragonborn. They're nothing if not predictable. When you showed up here, I knew you were the one the Greybeards sent, and not some Thalmor plant. We remember what most don't, that the Dragonborn is the ultimate dragon slayer. You're the only one that can kill a dragon permanently by devouring its soul. Can you do it? Can you devour a dragon's soul? This is no time to play the reluctant hero. You either are or aren't Dragonborn. But I'll see for myself soon enough. We remember what most don't, that the Dragonborn is the ultimate dragon slayer. You're the only one that can kill a dragon permanently by devouring its soul. Så prat. Yes, we're very old enemies. And if my suspicions are correct, they might have something to do with the dragons returning. But that isn't important right now. What is important is that you might be Dragonborn. Dragons aren't just coming back. They're coming back to life. They weren't gone somewhere for all these years. They were dead, killed off centuries ago by my predecessors. Now something's happening to bring them back to life. And I need Ja, men you to help me tack så stop it. mycket. Jo, alltså det, man vill ju ha mer prenumeranter. Så är det absolut. För jag tycker att jag gör bra content, jag streamar bra spel, jag tycker att liksom att jag håller bra nivå. Väldigt trevlig mot som dig, som du som tittar, och mina prenumeranter överlag. Alla mina prenumeranter och liksom dig som kommer in och tittar, så jag tycker att jag är väldigt trevlig och håller en bra ton, och jag är liksom så här väldigt bra med mötande, och jag tycker det är jättekul att streama och sådär, så det är väldigt kul att höra att du tycker att jag är en av dina favorit-youtubers, att jag ska tycka att du tycker att jag ska ha mer prenumerant. Det är jättekul att höra, verkligen. Crazy that sound. Do you know how crazy that sounds? What make you dragons are coming back to life? I know they are. I visited their ancient burial mounds and found them empty. And I figured out where the next one will come back to life. We're going to go there, and you're going to kill that dragon. If we succeed, I'll tell you anything you want to know. Kynes Grove. There's an ancient dragon burial near there. If we can get there before it happens, maybe we'll learn how to stop it. I need to get into my traveling gear. Give me a minute and I'll be ready. That's good. Let's get on the road to Kynes Grove. Vad skulle vi då?
Vi tar den först. Locate the barrel site. Sen ska vi upp dit och göra det. Sen får vi se vad vi gör sen. Om vi stannar där för idag. Kynes Grove is this way. We can travel together or split up and meet there. Your choice. Ja, jag går dit först. Vad ska vi då? Dit bort. Jag har inte varit i... Så. Kan jag time travela dit? Ska vi spela typ 30 för den? Hur fan snabbt kom du dit? Vi måste ha en paus. Han bara, fast travel med mig när jag fast travelar liksom. Han bara, wait. Oh, Jesus. Vi ska, nu är vi nära, vad heter det, nu är vi nära Windhelm. Här är precis vid Windhelm. De här Windhelm, det är en av typ större städer. Det finns 2 stora städer. Det finns Solitude och Windhelm. Solitude kan man säga, det är typ huvudstaden i Skyrim kan man säga. Det är som i Sverige att vi har huvudstaden, vi har 3 stora städer, vi har en huvudstad, det är likadant här också. Jag vill så här. Så hoppar vi tillbaka igen. Får vi tillbaka, jag vet inte vad, det blev en bugg där. Att det hade typ ett, du vet när man siktar, när man typ fightas med typ ska vi gå in där. Shouts. Jag tror att jag behöver det vanliga shoutet. Och ska vi upp där tror jag. Det var den där burial siten. No, you don't want to go up there. A dragon, it's attacking. Well, I don't know. Not yet. It flew over the town and landed on the old dragon mound. I don't know what it's doing up there, but I'm not waiting around to find out. Kommer man dit då? Oh shit. Jaha, där kom hon för mig till och med. Look at his eyes. Look at that big bastard. Let's see what it does. Salokunir, Zilgolotova Ulsa. Slend. Go!
jävlar, det är Alduin den här... Åh, där då! Där, slam! Still be here somewhere. I'll be there. You did it. Wait, what's happening? Den där stora draken där, det är ju vad heter det, en av de kraftigaste drakarna. Dragon Scale. Åh. Vad fick jag på mig nu då? Ah. Vad tror jag? Dragon Scale. Misk. Vänta. Don't I? Go ahead. Whatever you want to know. Nothing held back. I'm one of the last members of the Blades. A very long time ago, the Blades were dragon slayers, and we served the Dragonborn, the greatest dragon slayer. For the last 200 years since the last Dragonborn Emperor, the Blades have been searching for a purpose. Now that dragons are coming back, our purpose is clear again. We need to stop them. Not a damn thing. I was just Jag as kör på surprised as you to PS5. find that big black dragon here. Faktiskt, jag kör PS5 nu, men jag kör på PS4-versionen på spelet. Som jag sa i början, det är bara för att jag hade alla mina troféer och jag har troféer och allting, så jag vill inte börja om med troféer och allting, så därför jag kör på PS4-versionen. Men någon gång framöver när jag klarar av så mycket jag har gjort här så kan man köra om och köra på PS5-versionen. Det kan man väl göra. Really? Where? Interesting. Same dragon. Damn it, we're blundering around in the dark here. We need to figure out who's behind it all. Exactly. Nobody even remembers our name these days. We used to be known across Tamriel as the protectors of the Septim Emperors. Those days are long gone, though. For the last 200 years, we've been searching for the next Dragonborn to guide and guard, as we are sworn to do. But we never found one, until now. The first thing we need to do is figure out who's behind the dragons. The Thalmor are our best lead. If they aren't involved, they'll know who is. The faction that rules the Aldmeri Dominion. The ones who almost destroyed the Empire during the Great War 30 years back. There's no worse enemy to humankind in Tamriel. The Empire barely survived the last war. The Thalmor don't intend to lose the next one. Nothing solid, yet. But my gut tells me it can't be anybody else. The Empire had captured Ulfric. The war was basically over. Then a dragon attacks, Ulfric escapes, and the war is back on. And now the dragons are attacking everywhere, indiscriminately. Skyrim is weakened. The Empire is weakened. Who else gains from that but the Thalmor? Before the Great War, the Blades helped the Empire against the Thalmor. Our Grand Master saw them as the greatest threat to Tamriel. At the time, that was true. Maybe it still is. So we fought them in the shadows, all across Tamriel. We thought we were more than a match for them. We were wrong. If we could get into the Thalmor embassy, it's the center of their operations in Skyrim. Problem is, that place is locked up tighter than a miser's purse. They could teach me a few things about paranoia. I'm not sure yet. I have a few ideas, but I'll need some time to pull things together. Meet me back in Riverwood. If I'm not back when you get there, wait for me. I shouldn't be long.
Keep an eye on the sky. This is only going to get worse. Där. Nu ska vi upp till vad heter det, fortsätta med den där. Det är bara för att jag tog den här emellan. Och sen tror jag vi kör sen pausar vi. Vi kör den. Klart. Sen går vi in och kör som jag sa med joina Stormcloaks och kör det. Tänkte jag börja på i alla fall. Så det vi kan göra redan nu, vi behöver inte göra så mycket utan man kan bara göra så här. Trävla till High Rothgar, det är Greybeards, det är de som typ vet man att man är den typ nya, man får veta på att man är den nya Dragonborn i början och sen typ ser de, kollar de en att man är typ den nya Dragonborn typ, kan man säga. Så här ska vi göra nu. Sen ska vi börja med den andra. Så vi körde några main quest nu och sen kör vi. Har vi de andra? Hey, Greybeards, where are you? Hello. Ah, you've retrieved the horn of Jörgen Wimkar. Well done. You have now passed all the trials. Come with me. It is time for us to recognize you formally as Dragonborn. Ser du, de ser ut som typ nästan som, inte munkar men alltså typ i de här kläderna. De ser ut som typ vad heter munkar fast i typ för kraft och sånt där. Jag vet inte varför. Ready to learn the final word of unrelenting force. Da, which means push. Da. With all three words together, this shout is much more powerful. Use it wisely. Master Wolfgar will gift you with his knowledge of Da. Dragonborn. We would speak to you. Stand between us and prepare yourself. Few can withstand the unbridled voice of the Greybeards, but you are ready. Ringra, Crossis, Saran, Strundul, Oti, Balan, Lo, Ran, now. You have tasted the voice of the Greybeards. Nej, Dovahkiin också. High Hrothgar is open to Ja, jo, det är sant faktiskt. Så, då har vi klarat det. När vi klarar The Voice of the Recaller, så har man ju fått en ny shout. Så är man riktigt liksom Dovahkiin, eller Dovahkiin, det kan,
det är väl ett annat ord för typ Dragonborn kan man väl säga typ. Så då ska vi dra till, som jag tyckte, som vi sa, vi ska dra till för att joina the Stormcloaks. Faktiskt. Och det är här borta. I Windhelm. Vi var ju typ där nyss. Faktiskt. Alltså, bara just de så här typ Robe och typ sådär. De ser ut som gamla Jedis fast typ de har en kraft som kanske inte Jedis har i Star Wars. Men ja, du förstår min poäng. Have you heard? There's been another dragon attack. Kynes Grove this time. If you're here to join the Stormcloaks, the palace is inside. Förut har jag alltid så här, det finns ett krig i Skyrim mellan typ, kan man säga, det är ett krig mellan typ två sidor, Imperials och Stormcloaks. Det är så att Here where you're not wanted. You eat our food, you pollute our city with your stink, and you refuse to help the Stormcloaks. But we haven't taken a side because it's not our det är fault. liksom så här, man har de är typ, han har typ shoutat vad heter det, själva typ Storm eller Ulfric the Stormcloak, han är typ vad heter det, har shoutat the High King och dödat typ eller något sånt där, och sen där han captured håller på. Vad fan? Looking for shipping? We always offer better service than the East Empire Company. Nothing new there. Most of the Nords living in Windhelm don't care much for us. But Rolf is the worst by far. He likes to get drunk and walk around the Great Hall. Ja, så jag brukar faktiskt spela på mitt Xbox, brukar jag väl spela, men det är inte lika ofta som jag gjorde för alltså jag har ju spelat förut, spelade en del, men det är nog enda gången jag typ brukar spela det är på vad heter det, om jag spelar med kompisar så brukar vi spela lite GTA 5 faktiskt. Det är mest jag spelar, om jag spelar på mitt vad heter det, Xbox så är det. Sen så jag har väl, vad har jag? GTA, jag har Red Dead Redemption, jag har jag har jättemånga spel, vad heter det, Halo 5, jag har Farming Simulator, jag har Forza-spelen, både 4 och 5, eller 3 och 4 menar jag, inte 5. Jag har vad har jag mer? Ja, det är nog alltså, jag tror jag har Destiny, tror jag. Jag har Battlefield Hardline. Ja, jag har väl inte jättemycket. Spare a coin for an old woman, my lord. Oh, thank you. Divines bless your kind. Men det är jättekul faktiskt. It's so up to no good, are we? I'll teach you, but it'll cost you. Don't forget them who's less fortunate than yourself. Så. Men det är väl GTA som jag brukar spela mest när det kommer till att köra på mitt Xbox faktiskt. Staying safe, I hope. Yep. Aldrich won't
give us a straight answer. He's a true Nord. He'll come around. Don't be so sure of that. We've intercepted couriers from Solitude. The Empire's putting a great deal of pressure on Whiterun. And what would you have me do? If he's not with us, he's against us. The Stormcloaks are finding victory across the land. They all know that. How long are you going to wait? You think I need to send Bolgraf a stronger message? If by message... Vad var det? Me? Shoving a sword through his gullet. Taking his city and leaving him in disgrace would make a more powerful statement, don't you think? So we're ready to start this war in earnest then? Soon. I still say you should take them all out like you did dead King Torrig. Torrig was merely a message to the other Jarls. Whoever we replace them with will need the support of our armies. We're ready when you are. Things hinge on Whiterun. If we can take the city without bloodshed, all the better. But if not... The people are behind you. Many, I fear, still need convincing. And let them die with their false kings. We've been soldiers a long time. We know the price of freedom. But people are still weighing things in their hearts. What's left of Skyrim to wager? Men sen har jag också ett Xbox 360 också. Alltså jag har 4 konsoler. Jag har ett PS5, jag har ett PS4, Xbox One och Xbox 360. Så. Well put, friend. Tell me, Galmar, why do you fight for me? I'd follow you into the depths of oblivion. You know that. Yes, but why do you fight? If not for me, what then? I'll die before elves dictate the fates of men. Are we not one in this? I fight for the men I've held in my arms, dying on foreign soil. I fight for their wives and children whose names I heard whispered in their last breaths. I fight for we few who did come home, only to find our country full of strangers wearing familiar faces. I fight for my people. Alltså Red Dead, det är alltså Red Dead Redemption 2. Vilket fantastiskt spel det är, alltså grafikmässigt, storymässigt. Jag tror jag vill spela några kapitel. Jag tror jag spelade typ 3-4 kapitel tror jag. Jag gillar det verkligen mycket. Your words give voice to what we all feel, Ulfric. And that's why you will be High King. But the day words are enough will be the day when soldiers like us are no longer needed. I would gladly retire from the world, were such a day to dawn. Aye, but in the meantime, we have a war to plan. Galmar thinks we should double our men in the Reach. A reasonable strategy. And you, Yorli? Well, sir, the hold at Falkreath is fairly vulnerable, and blocks the only road from Cyrodiil. A good point, old friend. To be sure, my lord, I am not skilled in the arts of war or military tactics. But you're able to see the hole in the parts, and for that I'm grateful. As you wish, sir. Only the foolish or the courageous approach a Jarl without summons. Do I know you? Ah, yes. Destined for the chopping block, if I'm not mistaken. Railof's alive. I hope that's true. He's a damn good man, but he hasn't returned yet. So I'll need to wait for his account. For now, speak with Galmar. I'm always looking for able fighters. Not everyone can say they made it out of Helgen. Seems we're all branded villains these days. So long as your criminal past stays in the past, and you fight for me with honor and integrity, we'll welcome you into our ranks. Aye, but in the meantime, we have a war to plan. Helgen, huh? Ulfric told us quite the story. If you made it through all that, you're likely worth something to me.
But first, tell me, why does an elf want to fight for Skyrim? Fair enough. But are you willing to die for your home? Can't fault anyone for that. As long as you hate the Empire as much as I do, that I can work with. You mistake me. I'm not saying no, just wondering about your intentions. We're not looking for sellswords. Ja, alltså man kan tycka det faktiskt att det är lite som Saga om ringen faktiskt, men det är alltså det just Elder Scrolls-spelen är hur bra som helst. Det här Sky. But before I can put you to use, I need to know how much you can take. I have a little test for you. The kind men use to measure themselves. I'm sending you to Serpentstone Island. If you survive, you pass. If you die, well, you weren't going to be much use to me anyway. It's where men have tested their metal for ages. There's a strange rock formation built by the ancients. Something about that place attracts the ice wraiths. You kill an ice wraith out there, and I'll have all the proof I need about you. We'll see about that, won't we? Here, take this. You'll need it. Use it on the island. Don't lose it. That's all the help you're getting. Try not to die. Vad fick jag nyss? Oj, det är långt ut. Det är väl det vi kommer hinna med. Jag kommer bara joina göra det. Jag kommer joina och The Stormcloak. Sen tror det räcker för idag. Jag ska kolla hur mycket vi har spelat bara. 1 timme och... Jag spelar 1 timme och 16 minuter typ ish. Så att 14 minuter till. Vad fan är min häst någonstans? Där har jag hästen. Vi ska upp där, på den sidan. Oj, valrossar. 2 stycken.
Hur långt har vi kvar då? Ja, vi har en bit att vandra alltså. Det är nästan närmare winter. Det är nästan nära Winterhold. Nästan. Det är mot det hållet vi ska typ. Det är Winterhold, det är typ om du ska lära dig magi och sånt. En skola, så här, typ en magiskola. Oj, jävlar, det håller nästan. Så det håller på att nästan glitcha genom världen. Där har vi det är väl den va? För mig det var är den. Skolan där. Långt ner ska jag. Oj. Här kommer lite. Nej, hör du? Och du kom hit du och. Oj. Eller ska jag ner någonstans här? Ja, där. Jag kunde egentligen tagit där. Fast inte jag. Nej. Häst. Vad gör du nu? Kan inte du hoppa upp där? Ja. Jag kommer inte ihåg att man kunde hoppa med en häst sådär. Oj. Oj. What? Det är väl någon som lever. Men där ja. Ja just det. Jag kommer ihåg att det här var ganska långt ut. När jag körde här förut så var det väldigt. Ja jo. Alltså de har ju remasterat det. Alltså det är liksom så här. Skyrim är, vad är det? Så 2011, men de har ju remasters, de har ju liksom gjort först gjorde de vanliga, den här vanliga, oj jävlar, här kommer, oj. Hejdå. Så de gjorde ju först en typ såhär Legendary Edition. Sen gjorde de Special Edition på PS4, gjorde de Master, så den grafiken som är på PS4. Sen gjorde de nu här förra typ för bara någon månad sedan så gjorde de en remaster, typ en anniversary, alltså typ i november där förra året så gjorde de en anniversary mode eller edition, bara för att det här spelet har varit ute i 10 år, så jag har varit ute ett tag, funnits i 10 år och det går fort. 10 år går fort som tusan gör. Kan man komma upp här? Hästen. Oj jävlar. Häst. Se. Kan du climba det här häst? Häst. Oh! Häst för. Där då. Kan du ta det? Nej, hoppa då.
Bra häst. Hej då. Sepit. Nope, not interested. Då klarar vi det. Tillbaka till dit igen. Sju minuter. Eller det går att stanna och göra lite tidigare också. För att det här spelet har jag inte streamat heller på länge, så att gör jag klart det här nu så då kan vi stanna faktiskt, så då hinner jag göra något annat. Så. There's you one of those Skyrim for the Nords types? And you're right. At least as far as I'm concerned. Don't let Ulfric or some of these other short-sighted Nords bother you. Most of us are happy to welcome newcomers. Safe journeys, sword brother. Tell me again why we're wasting time and dwindling resources chasing a legend. We don't even know it exists. The Jarls are upset. They don't all support you. Damn the Jarls. They demand the moot. And damn the moot! We should risk letting those milk drinkers put Torig's woman on the throne? She'll hand Skyrim over to the elves on a silver plate. All the more reason then. The crown would legitimize your claim. A crown doesn't make a king. No, but this one. If it even exists. It exists, and it will be the symbol of the righteousness of our cause. Think about it. The jagged crown. It heralds back to a time before Jarls and Moots. Back to the time when the king was a king because his enemies fell before him, and his people rose because they loved him. Skyrim needs that king. You will be that king, Ulfric. You must be. You're certain you found it? When have I ever been false with you? Fine. I'll send the unblooded here with you. Fancy a crawl through a moldering dungeon to see if you can't stir up Garmar's jagged crown. It will be there. You'll see. You're alive. I owe Ulfric a drink. I have to admit, I didn't think we'd be seeing you again. I misjudged you. You're definitely Stormcloak material. It's time we made this official. You ready to take the oath? Your leaf. I want you to send a message. Before you're one of us, you must swear fealty to Jarl Ulfric Stormcloak, future High King of Skyrim. You must also pledge unswerving loyalty to your fellow Stormcloaks, to Skyrim, and to her people. Om jag skulle haft en fortsättning på. Jag vet inte riktigt. Det har jag inte tänkt på heller. That's the spirit. By swearing this oath, you become one of us, a hero of the people. Jag skulle vilja sett i så fall om de skulle ha gjort en till Red Dead Redemption 3 i så fall. Ett nytt Red Dead Redemption, det skulle jag vilja se faktiskt. To the service of Ulfric Stormcloak, Jarl of Windhelm and true High King of Skyrim. As Talos is my witness, may this oath bind me to death and beyond. Even to my lord, as to my fellow brothers and sisters in arms.
hail the Stormcloaks, the true sons and daughters of Skyrim. Now you're one of us, which means you get to tag along on a little trip with me. Oh, and here. You're a Stormcloak now. You ought to look the part. I have found the final resting place of the Jagged Crown. Can you believe it? Well, I'm almost certain. We're headed to Corvinjune, but if old King Borgus is indeed buried there, we're bound to run into trouble of some kind. Your fellow Stormcloaks are already assembling outside the tomb. I'll meet you there as soon as I'm finished up here. Okay. Have you not heard that ancient verse? Maw unleashing rays of snow, of dragons from the blue brought down, birds the walking. Jo, men precis. Det skulle man faktiskt vilja se ändå. Eller om man vill, jag skulle vilja se, du vet vad heter han? Johns son, vad heter det? John Marstons son. Som har fått vara en pytteliten sväng i, vad heter typ i ettan. Jag skulle vilja se med ett fullt spel med han. Ja. Faktiskt. Men det vet man inte. Who would dare deny Ulfric's claim when the legendary Jagged Crown sits upon his brow? It's true. The location of the crown was lost with King Borgus after the Great Hunt killed him while he was off on his damned Alessian campaigns. But legend holds, his body was secretly returned to Skyrim and buried with the crown, its exact whereabouts lost in the following Wars of Succession. Through sources that shall remain nameless, I've tracked down what I believe to be the final resting place of King Borgus. Corvinjune. If the crown exists, it will be there. Aye, the Great Hunt killed old King Borgus. Gods only know with what profane arts those elves cursed his remains. Curses notwithstanding, the tombs of kings are always full of traps to ward off grave robbers, are they not? But nothing a band of Stormcloaks can't handle, I assure you. Reasons. Since when does a man need a reason to protect his family, to defend his homeland? It's the damn Outlanders and Empire that need the reasons. Not this Empire. The world's better without it. Certainly Skyrim is. I fought in the Imperial Army in the war against the Dominion. I bled and spilled blood for the Empire. And for what? The Empire to bend its knee before those evil elf bastards? Signing a treaty meant to kill the heart of the Empire itself? To deny Talos? No. I will have no part of any such empire, and I will gladly gut anyone who says otherwise. Enough talk. There's much. Okej. Så vi fick ett Helden fick också en sån här. Jag kan droppa mer som är så. Gör inget. Det vi ska göra det är får se. Så The Jagged Crown ska vi till. Men vi ska till Jagged Crown nästa del
nästa del allesammans. Vad blir det? Det blir... Skyrim kommer fortsätta, inte nästa vecka, men veckan är på. Om 2 veckor så kommer det komma igång igen. Kommer fortsätta, för att varannan vecka kommer det skiftas mellan Uncharted och Skyrim, har jag tänkt. Så det här blir inte en serie som är så här, typ min main-serie, om man säger så. Utan det kommer vara en side-serie som kommer typ variera mellan typ 2 serier. Det är Skyrim och Uncharted-spelen som kommer skifta mellan varandra. Så innan jag slutar så ska vi spara New Save. Sen ska vi ha Jovasker. Ja. Där. Sådär. Så har vi sparat. Helt enkelt. Så nästa gång allesammans. Som vi... Tack för själv. Vad heter det, Kasper? Tack för att vara här. Men allesammans, Kasper och alla andra. Det var det jag har och erbjuda med Skyrim. Nästa vecka så blir det Last of Us igen. Och sen blir Last of Us. Det blir ny serie, 2 nya serier. Det blir börja med Assassin's Creed Origins. Och så ska vi köra Uncharted 1, första Uncharted 1 ska vi köra, så ni vet. Så att det är 2 spel som kommer ha 2 nya serier som kommer börja nästa vecka. Och jag är mest taggad för Uncharted eller Assassin's Creed Origins spelet är jag mest taggad för nästa vecka. Men tack för att ni tittade allesammans. Gilla en like om ni tyckte om streamen. Prenumerera om ni inte har gjort det. Kommentera någonting om streamen, vad ni tyckte. Och så blir det klockan om ni inte har gjort det. Så syns vi nästa vecka med mer streams nästa vecka. Så får ni ha en trevlig vecka allesammans. Och så gott nu. Så hörs vi snart igen. Hej då allesammans.